Idag ska vi göra pizza al taglio. Det här testade jag. Jag var nämligen förbi ett ställe som heter The Italian Cousins i Stockholm och käkade. Deras var kanske 10 gånger finare än den här som vi ska göra idag. Men det är så himla gott, för det är ju liksom en långpannepizza. Man har på lite topping och så här, och den blir jättegod. Med ett bra mjöl så blir det här helt underbart. Och alltså, ja, jag känner att jag har hittat en ny favoritgrej. Men vi börjar med att göra degen, för att den ska stå jäsa i kylen över natten. Det är då den får fram den här rätta texturen. Och det här är inte svårt, det behöver ingen maskin. Vi bara gör det för hand, så kolla i bunken. Och den här degen är så himla lätt att göra. Du börjar med att du tar 400 gram vatten. Och 3 gram torrjäst, det är ungefär 4-4,5 kryddmått. Rör ut jästen. Det här är vanlig liksom kronjäst, torrjäst. Och så har vi 500 gram mjöl. Och det här, det är det blåa mjölet, den blåa påsen. Jag ska visa er den alldeles snart. Inget salten, det ska vi ha i lite senare. Och så rör vi det här nu. Kan vi bara ta en sked så här. Så ska vi röra bort alla klumpar. Och den ska vara kladdig, den ska bli ordentligt kladdig. Och just det här mjölet är så himla bra till det här, för att den suger upp liksom lagom mängd vatten. Och det funkar ju med annat mjöl också förstås, men ni får vara lite beredda på att alla mjöl suger upp olika mycket vatten. Så det är liksom, det kommer reagera olika. Det här mjölet som jag använder nu, som jag länkar till i beskrivningen här under, har jag köpt från Lilla Napoli. Jag har köpt en 25 kilo säck, men det går att köpa 2 kilos påsar också förstås, om man vill köpa hem och testa. Och nu ser vi liksom att nu är alla klumpar utrörda så här. Och nu täcker vi den här med en handduk och så får den stå och vila i 30 minuter. Kolla här då, här är en burk. Det här är en 3 liters burk, jag tror att den heter Classic 3. Så har vi olja på kanterna så inte degen ska fastna sen när den börjar jäsa. Och jag använder den här, man kan använda rapsolja, men jag gillar att använda den här goda olivoljan som vi sen liksom har på slutprodukten. För det ger liksom, det ger bra smak till alltihopa. Och sen häller vi på saltet, 13 gram. Olja in fingrarna lite. Och så tar vi tag i degen nu, va? Och så drar vi den så här. Och det är nu vi börjar utveckla liksom bastanta, härliga glutentrådar. Så ta tag och dra. Och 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 sen tar vi bara en burk. Och så har vi över degen i den. Så här. Så. Lägger vi på locket. Får den stå i 30 minuter till. Sen ska vi dra den en gång till innan den åker in i kylen. Okej, och dagen efter. Då ser degen ut så här. Kolla vad den har jäst under natten. Alltså ser ni bubblorna? Den här är ju helt fantastisk nu. Nu ska vi hälla ut den här på ett mjölat bord. Och sen så ska vi försiktigt arbeta ut den. Tar vi det gamla bakbordet så här, va? Här är mjöl kvar från igår. Och så bara vänder vi upp och ner på den här och låter den liksom rinna ut ur lådan. Kolla! Lös och fin och härlig. Och för att inte ska klibba så mycket på händerna, då har jag ju lite olja så här, va? Som jag liksom har på fingrarna. Och så tar vi och trycker ut den. Och nu är den ju fortfarande alldeles kall. Ifrån kylskåpet. Och vi vill inte ha några tjocka kanter. Så vi ser till att trycka ut hela så här. Och så försöker vi ändå bevara lite luftbubblor. Och så nu ska vi lyckas med konststycket då att föra över den här på ett bakplåtspapper. Ja, hej. Så här. Slår vi av överskottsmjöl. Ska vi dra ut den här. Tanken är att den ska liksom täcka hela bakplåtspappret. Det kunde jag gjort bättre. Så. Och så. Och så här. Då börjar jag klibba på fingrarna. Ha på lite mer olja. Nu får den här ligga så här i ungefär, ja, jag vet inte, 20-30 minuter så den kommer upp i temperatur och den börjar jäsa och bubbla lite. Och sen ska vi grädda den. Ser ni hur fint den börjar bubbla upp? Och här har jag gjort en tomatsås. Och för den som undrar hur jag gör den här, så är det hela San Marzano-tomater som jag mosar med händerna. Tar bort liksom den här stammen ur. Salt, oregano och lite olivolja. Och ni kan kolla mina tidigare pizzavideos. Där visar jag liksom exakt hur jag gör de här. Men det är ju superenkelt. Mixar inte, kokar inte. Och hela San Marzano-tomater. Och sen har vi på det på den här. Ett fint litet lager så här. Inte så att det liksom bara rinner runt en massa. Utan har på ett... Ja, ett tunt, lite trevligt lager. Och den här tomaten, den kommer ju liksom att
Det kommer ju att gå bort massa vätska när den kommer in i ugnen. Och så den kommer att bli liksom fast och fin. Och det kommer inte bli massa blött och elände. Men så här, men titta. Så ett jämnt lager. Nu åker den här in på 260 grader i 10 minuter. Sen ska vi ta ut den och toppa den med massa gott. Och en sak vi ska på. Det här är Fior di Latte från Lilla Napoli som jag beställt. Det kommer ju vara grymt gott på den här. Okej. Okay. 10 minuter har gått. Kolla hur fin. Nu ska vi på lite topping. Ni ser hur den har rest sig här ute liksom. Börjar med Fior di Latte. Det funkar ju med en vanlig liksom mozzarella som man köper hela block och river. Fior di Latte är ju komjölksmozzarella. Inte buffelmozzarella. Därav namnet va? Ja. Men det är viktigt att det inte är en sån här klump som vattnar en massa. Utan att det verkligen är den som man antingen river. Eller som den här då som är så här otroligt lite syrlig och helt fantastiskt god. Så det har vi på. Ganska frikostigt av. För det är så himla gott. Och sen har jag rivit pecorino. Men det funkar förstås också med parmesan. Hör över. Lite extra salt. Få fram smakerna. Svartpeppar. Och sen har vi på fänkålssalami från Kocken och Grisen i Norrtälje. Den här finns att köpa i massa butiker. Jag kan lägga en lista till vad man kan köpa den i beskrivningen här under. Det är kul att liksom gynna små producenter som gör så himla goda grejer. Den här är verkligen fantastisk. Och så soltorkade tomater. De här burken köpte jag på Radici i Stockholm. Men vi har på lite så här. Avsluta med lite god olivolja som vi bara ringlar över så här. Because olivolja är livet. Framförallt ut på kanterna så vill jag ha. Så. Nu åker den här in igen i ungefär 10 minuter till. Så att det här får lite en fin färg och sådär. Så in 260 grader. Yes. Tar vänder på den också. All right. Och efter 10 minuter till. Tada! Och då inser man ju kvickt så här att soltorkade tomater ovanpå. Det kanske inte var det mest klockrena. Så. Men kolla här. Vilken färg. Alltså. Man ser också att jag har varit alldeles för försiktig med att trycka ut kanterna. Det har gjort att mycket har runnit in i mitten. Risken är att den är lite soggig här i. Men alltså, titta på den. Och fatta doften. Gud, så gott! Nu får den här vila i 10 minuter och sen ska vi ta och skära upp den. Här har vi nu vår pizza al taglio. Och ni ser, det är lite för mycket fett uppe på. Det var lite klantigt. Jag ska faktiskt göra så här. Och det är ju korven och olivoljan som har liksom samverkat här för att bilda ett form av fetthav. Kan vi ta bort. Tar vi och klipper upp den här och testar. Oh, vilken deg. Den är ju för tjock va. Det vet vi till nästa gång. Då ska jag dela upp den här på två plåtar. För det här blir lite väl. Liksom, det blir lite tjock. Den ska inte vara så här tjock. Den ska kanske vara en, ja, kanske, vadå, en halv centimeter till en centimeter i tjocklek. Och nu är det ju liksom. Det här är ju ridiculous. Men fortfarande. Titta på den. Hur gott ser inte det här ut. Det här är mjölet som jag använder. Jag lägger en länk till det i beskrivningen här under. Det väger 25 kilo. Ställ ner. Det är så grymt bra. Jag älskar det mjölet. Hur det här smakar. Det smakar helt fantastiskt. Alltså, kolla på degen hur den ser ut. Alltså, den är ju helt bedårande. Liksom stora bubblor, ganska stora bubblor. Den är seg. Den smakar så himla bra. Alltså, det här mjölet smakar så gott. Och osten som har blivit frasig ovanpå. Det här är som comfort food, så är det löjligt. Det är också helt perfekt att göra en sån här, skära upp den och eller klippa upp den och ta med sig ut på typ en utflykt, för den kommer vara god kall också. Och den är smidig att kyla ner och värma på sen igen. Och ja, fy farao. Men nästa gång ska jag dela upp degen på två bitar, så det blir två plåtar, så jag får en tunnare och jämnare tunn. Men, ja, vi kan väl experimentera vidare med det, men ja, där har vi det. Det här måste ni testa. Minns du inte mängden ingredienser, så ligger receptet i beskrivningen här under. Och ja, beställ hem mjöl, baka. Det här är ju det roligaste som finns. Tusen tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Hej!